Einar Emanuelsson. Och så kommer det 3-0. Blir inte av med Niklas Lasu. Filip Johansson. Han åker på mycket smällar idag. Carl Persson vänder och vrider på Grönlund. Lofsson med sin fina skridskåkning åker runt lite grann med Anders Grönlund. Och så in framför mål. Det där har vi sett Olofsson utnyttja tidigare. Skott från Lerby. Nilsson. Tillbaka upp till Cooper. Gustafsson. Från Kull. Johansson bryta. Grönlund. Lindholm. Och Kate och backpar. Ashton. Greppar den pucken. Östman ville ha den i mitten direkt. Där kommer in spelet. Och då blir det rörigt framför Fredrik Dickov. Östman. Ashton trycker sig in framför Dickov som håller tätt längs isen. Ja, det gör han bra. Lingley beslutsam med den aktionen. Det är Johansson. När Sandberg kan bryta. Det blir här från Arvid Lundberg istället som träffar Filip Johansson. Aj, aj, aj. Kjellman. Egen hand. Får två spelare emot sig men lyckas. Nu får pucken vidare för Claesson. Och så in framför mål för Kjellman. Och då gör Lars Johansson en riktigt fin räddning.